Vad trevligt, ja. Men här, grabbar. Det kanske inte så vanligt snickarjobb, men vi skulle behöva hjälp med att få upp den här tvn på väggen. Ja, okej, okay, yes. Självfallet som är med tummen mitt i handen. Ja. Ja, det är tur när jag tagit hit proffs från början. Ja. Vanligtvis gör ju vi lite större jobb då vi är en hel entreprenad. Så, men ja, vi hade en lucka i kalendern nu. Så. Ja, precis, och yes. Sen så var ju ni faktiskt de första som ringde oss. Det har inte varit något vidare intresse, så att vi får väl säga grattis till våra första kunder, eller hur? Första kund? Jag trodde ni hade flera års erfarenhet. Ja, det har vi. Vi har gedigen erfarenhet och många år. Det är bara, man ska inte lyssna så mycket på han, vet du. Lillebrorsan. Han är lärling och så sen krockade vi med bilen när han var liten. Så han har fått en växelspak i fontanellen. Så han har lite svårt med en del saker. Så. Yes. Ja, men vad fan. Nej, men det här är väl inga problem. Vi slänger upp tvn och så sen ska vi lägga nyckeln i... Blomkrukan. Under blomkrukan. Perfekt. Och så är det bara att ringa om det ändå. Yes. Men ha? du kostnad... Vad kostar det här? Vi har inte satt någon pris än. Nej, just pris. Just det. Ja. Fan, ja. Vad sa vi? Jo, men det... Mjöl. Kostnaden till kaffet. Och el till borren, slitage på bilar. Faktura, underlagskostnad. Elkostnad till dator. Ja. Till dator. Ja, en... Vad blir det? 1000 ja. Plus material. Ja, men det låter bra, va? Det blir superbra. Ja, perfekt. Och sen moms. Ja. Extra moms plus moms. Exakt. Plus, ja, plus mer moms än mer moms. Eller ja, vi får se. Den tillkommer. Ja. Yes. Så. Ja. Okej, okay. Ja men välkomna hörni. Ja, men vi går hem till verktygen så gasar vi på här. Så gör vi. Ja. Så. Vi känner som hemma. Detsamma. Ha det bra. Sa han fontanell? Ja, jag tror det. Vad fan är det om? Ja. De verkar ju rekordera annars.